Jag ser nu, det är en antibound, en halv roll på väg upp och sen en halv roll på väg ner. Gör man en vändning till toppen. Tackar du för att jag kom till den här videon. Okej, jag ska göra iväg. Då får vi lite ut i segelflyg, elseger. Ja. Då är det Johan Arendal som ska upp i luften och han flyger med en hackerspace. Och efter det att Jonas har landat här så ska vi se upp vart igen. Flyga med en extra 300. Han drog igång sin 3V-motor här. Det är en 150 kubikare. Det är alltså mer än en vanlig lätt motorcykel som man har i här. Det är två cylinder box där. Och den går på bensin. Det är 50 cm i den där motorn. Och han har en fyrbladig kevlarpropeller. 27 gånger 12 är det. Det är bra stigning och bra drag i de här grejerna. Bullspartena kommer från Brännebrona. De är ett gäng där nere som håller på mycket med och flyger Skala nu, eller Skala modeller IRS. De har hållit på mycket med FKA tidigare, men gått över nu till mer Skala modeller och IRS i klassen. Så de är en 4-5 stycken där nere från, från Brännebrona som nu brukar vara ute och tävla i IRS. Ulf Sartén har även tränat för Sportskala. Och det som är fördelen många gånger med just restetävlingen att man bygger oftast med farliga konstbyggningsmodeller och du kan använda dem även i sportskala. Vi ser vilken kraft det är en sån. Och sen här kan han lägga den här nästan 17 kilo som är. Och den drar rakt upp.
då är det kraft i grejerna. Modellen, det är en extra 300 här. Det är mycket att hon kommer från Tyskland. Jag trodde det var en Lagerman, men det var det alltså inte. Det var en Engel. Den är med 300 meter. Vingarna, det är vanligt figurit då, mixade med balsa då. Och då har den sedan glasfiber över det. Och sen är det mycket kevlar i den här modellen. På grund av att den är så stor och har så stora jordrörelser. Så jag tror att den gubben som låg på en packarsfullspartén här, jättefint ingen. De som låg ner åt en 50-60 plats, de hade alltså till med dem 5000 i prispengar och sådana saker. Dollar vi pratar om. Vi kan sätta nästan nolla efter. Vi har hittat ett solskydd till ett lins till en kamera. Om det är någon som saknar det. Solskydd till lins till en kamera. Jag tror att det är en kontaktkamera. Här börjar rasterflyga nu. Rasterfall. Börjar med knivväxtflygning. Han flyger också. En 3V. Modell. Jag tittar inte lappen på lappen när jag får ut till honom. Så ska han få stå och prata lite grann. Det är hans flyg det här. Det är en extra 260. Med en 3D-motor. Jag sa fel, det är att komma på här nu. Den där har inte några sällskapsvingar. Det här är faktiskt en par vingar som är bakomsugna. Och de är bakomsugna med kevlar och glasfiber. Så att det finns ingenting inuti vingarna. I stort sett mer än några spann som man har stabiliserat i vingarna när man börjat få profilen kvar. Så att det är mycket lätta vingar. Och han har modellflygit i 45 år. Och jag vet att han har även legat i norska flygvapnet. Han har bland annat varit skol- eller lärare på flygplanet F-16 när han började på SAS. Och den modellen han flyger, det är en Avalon Vampire MK-11. Och det är en byggsats, en glasfiberbyggsats. Nu kan ni få lyssna när han startar upp själv.